denna match går i mellanvikt minus 84 kilo. Och det är dags att se vad värdet av erfarenhet är. Vi välkomnar i den blå ringhörnan den mest rutinerade fighter som någonsin har tävlat på The Zone FC. Hans proffskarriär började redan för 13 år sedan. Och sedan dess har han rest över världen och tävlat mot många av de främsta fighters som finns. Hans rekord lyder 15 vinster, 14 förluster. Det är äran att välkomna hit från Team Lenogue i Frankrike, Jean-François Lenogue! I den röda ringhörnan välkomnar vi en svensk fighter med respektgivande slagkraft. Varenda match han har vunnit med slag eller sparkar. Trots att han är mindre än hälften så erfaren som sin motståndare tog han den här fighten utan att tveka. Han har ett rekord på 5 vinster och 8 förluster. Han tävlar för Pankras Gym. Välkommen hit, Martin Wojik! Som jag förstår så har Martin förlorat sina senaste 4 matcher. Mm-hmm. Så han har nog en riktig vilja att vinna den här matchen. Tatta näsa på kort varsel. Och där är vi igång, The Zone Fighting Championship. Minus 84 kilo. Väldigt rutinerad fransman alltså. 15 år av MMA-erfarenhet. Han som har svarta långa byxor. Mot buren. Martin här som har mycket vinnarvilja med andra ord. Han låser upp bra, fransmannen. Även man ser att Martin försöker liksom komma ner och ta benen och byta nivå då, men så fort byter fransmannen nivå också, så att han ser ganska upplåst ut. Jag tror han försöker ta ner honom, Martin. Men ganska stilla stående. Se om det är någon som vågar ta initiativ. Nej. Detta Marco isär dem. Bojam. Det ser ut som båda är southpå. Det är inte ofta man ser, ser det. Båda går med höger fram alltså. Okej. Går på nedtagning. Den kommer han få den. Se om man kan använda det. Gäller att han håller press. Ställer sig Martin upp. Trycker. Och håller han fast i ena benet där. Fransmannen, så att han kan resa sig, Martin. Ja, men jag tror han kommer ställa sig upp. Nu. Han behöver försöka få upp sin överkropp och trycka med raka armar på hans huvud, tror jag. Och ner i... Då kan nog Martin... Men det är svårt när fransmannen håller hans fot där. Kan han få upp så att han kan sätta båda händerna? När han är så säker på att han inte kommer drivas ner, så kan han sätta båda händerna på huvudet. Och då, med raka armar då, inte som 90 grader där, då kan han trycka ner dem. Men det är en svår position just nu. Jag vet inte vad fransmannen försöker göra direkt. Han håller mest. Det är det här vi snackar om, tempoväxlingar igen då. Ja. För att uträtta någonting. Jag har sett i flera matcher idag att det har varit lite stelt i början. Ställningskrig. Bra, Martin vänder runt det. Jag tycker inte Jean-François gjorde mycket där. Nej. Ganska tafflig doublelegg och så inte någonting mer sen egentligen. Nej, han tar isär dem igen. Det är timeout. Ja, han knä honom i mellan bena. Han får ta lite tid för att återhämta sig. Lite lam match, så det måste tända till här, ja, tycker jag.
Den här smärtan kommer ju inte direkt heller. Nej. Det är därför ofta blir lite paus. Ja, ska vi se om vi kan få lite action i den här matchen idag. Oj, bra spark. Bra slag. Ja, det var en fin vänsterkrok där av Martin. Duckade fint och sen la upp vänsterkroken. Det är dags för någon att ta initiativet tycker jag. Mm. Bra. Snyggt han har fötterna där, fransmannen ändå när han flyttar runt. Lätt på fötterna. Mm. Syns man har lite karate bakgrund, han har lite den här klassiska karate-stansen. Ja. Det byter han position. Ja, han går lite... Där kommer han in igen, nej. Stoppa Martin, det är bra där, men han blir ändå indriven mot buren. Nej, fortfarande ställningskrig. Nej, de får börja jobba här nu om de vill avsluta det här. Snart kommer publiken bli missnöjd. Han har ju dubbla andruck där till att börja med. Kan han lägga ett par knän så att han får lite utrymme så kan han ju ta ner den här tycker jag. Mm. Nej, den här ronden är snart slut och det kommer inte hända mycket mer än. Nej, det var inget att ha. Båda ser ganska oberörda ut. Ja, det är ju inte något vi tycker om att se. Hoppas vi att coacherna säger till här i rondvilan att de får tända till. Det är klart att inte Martin vill göra någonting överilat samtidigt som då Jean-François har sin rutin här va? Men, ja, han väntar nog på ett misstag. Ja. Eller att Martin där gör liksom något lätt och kanske han kan kapitalisera på det. Med tack vare sin rutin då. Andra ronden, The Zone Fighting Championship. Ja, han börjar med en spark där ändå. Bra spark igen. Jag tycker det är rätt att säga så att varje spark som man träffar är ju en träff oavsett om den blockerar. Det tar på en. Mm. Man ska inte räkna bort det helt. Rör sig jättefint nu. Dyker han lite bättre, lite mer aktivt. Ska se om man kan få någon ledtagning. Ja då. Se om man kan uträtta något här nu då. Jag tycker ändå jag ser en del brister i tekniken hos fransmannen där. Jean-François. Alltså, han kommer ju ingen vart här så länge som Martin bara ligger och trycker på huvudet va? Även om han nu som en anaconda liksom ja. Pressar mer och mer och mer, försöker arbeta sin. Ja, jag tycker att han ska byta taktik då. Kanske dippa ännu lägre. Byta vinkel, det finns så mycket. Och snart kan Martin ställa sig upp. Det är exakt samma sak som förra gången. Titta. Det händer ingenting. Och så upp på buren. Snyggt. Synd att han inte fick till den. Kom igen, slå. Det blir lite tafatt där ett tag. Ja. Det är som att Martin har koppar grepp men håller fast precis. Jag tänkte att det kommer domaren förmodligen av. Ja, det är alldeles för passivt. Oj, spark. Ja,
Jag tycker att Martin ska kunna satsa lite på främre knät där. Kan han sparka? Det är väldigt nära för hans högerben att sparka honom där. Jag tycker att han kan satsa på det. 1, 2, 3 slag och sen främre benet. Spark. Precis. Det känns inte som det har varit jättesvårt. Det är ingen riktig uppföljning va? De nej, har... exakt. Jag håller med. Det, alltså, när Martin slår ett slag så kontrar Jean-François med ett slag. Då slutar Martin. Då bör han försvara sig. Istället för att inte bry sig om det utan köra sin tre, kanske 3-4 slag till då. Arbeta vidare. Då öppnar vi upp. Innan dess så kommer vi aldrig att öppna upp någonting. Man liksom ser inte varandras... Han kan aldrig hitta någon svaghet om man inte satsar med en så. Fär om lite armar. Händer liksom ingenting, Marcus? Nej, jag har inte något att säga. Jag kan bara säga... Det är samma sak igen. Ja. Doma kom in igen. Nu, jag tycker man måste vilja vinna. Jag vill ju dra den här parallellen till Bassam då. Som alltid går in för att göra en bra match. Mm. Och man ser att han satsar på det och försöker. Men här känner jag att... Det är lite för osäkert på något vis. Man kanske inte litar på sin egen förmåga. Om det nu var så att August skulle möta den här Jean-François så tycker jag faktiskt att det var tur att han inte gjorde det, även om jag inte vill se någon skada. Det är väl så, men det hade inte blivit någon bra match, tror jag. Nej. August förtjänar mycket bättre motstånd än sånt här. Han är ändå väldigt välmeriterad, va? Ja. En likadan rond till. Det enda som har hänt i matchen är ju de här höga sparkarna. Nedtagningen har inte lett till någonting. Det har varit hålla en stund och sen ställer sig någon sig upp. Sett likadant ut varje gång, ja. Jag har väldigt svårt att säga någon vinnare här. Tredje ronden då i The Zone Fighting Championship. Jean-François från Frankrike. Ja, vi får hoppas att det händer någonting här. Martin, ja, flyttar på lite Superman. Lite Superman bunch, men som sagt. Det är tredje ronden för båda nu. Nu gäller det att de taggar till. Jag brukar prata väldigt mycket om det här på Gladius och när man instruerar så här att det går inte, ja, bra. Man kan inte finta sig till en teknik. Man måste jobba till sig rena slag. Han är lite lekfull nu. Jean-François liksom, nu kör han mycket, flyttar huvudet och lite så här Muhammad Ali. Flyttar sig bra slag. Kom igen nu, knä. Ja, nu så där ja. Du har väl någonting mer i, precis så. Bra. Inte låsa upp nu. Ta det därifrån nu. Exakt det jag tycker. Det här har jag
Det är saker jag vill ha. Precis det Martin gjorde där. Step ut. När det har låst så här. Step ut, pang, pang, pang. Och nivåbyte och in igen. Mm. Sen att han inte lyckas var det. Men det tycker jag var positivt att se. Jag tycker han borde göra det mer. Och kanske ännu mer aggressivt. Mm. För du, jag menar, om dina slag träffar och han inte kontrar så ska du fortsätta slå. Finns det ingen anledning att dyka igen då? Och det som var fint med den tekniken också var att det hade inte spelat någon roll om Jean-François hade slått något slag. Utan han hade sin teknik där och den laddade bra. Just det. Ja, rör huvudet bra tycker jag, Jean-François. Sista ronden nu. Det är halva kvar. Han kliver in lite farligt där och duckar och snurrar undan Martin. Förvånar mig över att alltså, tycker jag ändå att han har ganska bra händer, Jean-François, att han liksom går in och så går han in och trycker hela tiden, va? Mm. Vill han ha nedtagning? Vad är han ute efter? Ja, jag har inte riktigt förstått det heller. Vi ser vem som vill vinna det här. Det är lite synd att han, precis som du säger, lägger sig mot honom. Va? Ja, oj! Nu får du köra Martin. Ja, nu måste han. Nu har du chansen. Ja, det var snyggt. Nu får vi helt plötsligt riktiga tekniker. Ja. Och nästan en singeläng. Det är lite sent att börja nu, va? Tidrarna, ja, precis. Igen i bursidan. De flesta vet ju att den här buren vi har här är ju mindre än UFC-buren. Mm. Så det menas alltså det blir mer brottning. Innan hade vi ju en ännu mindre bur och då är det ännu mer brottning. Det är väldigt svårt att hålla sig borta från någon som jagar den, kan man säga. Och det gör ju att vi hamnar ofta i de situationerna mot buren för att man slår i ryggen snabbt och hinner inte flytta sig. Finns både fördelar och nackdelar. Vissa fighters som var väldigt vana vid Pride FC i USA, eller som gick i Japan då, har inte alls kunnat anpassa sig till UFC-buren. Den gick ju ring. Det är en stor boxningsring var det. Så det är i stort sett inget burjobb överhuvudtaget. Nej. Utan då hade du bara helt plötsligt sju japaner som försökte bara med sina händer hålla det innanför repen. Så det är otroligt annorlunda. Knä mellan benen igen. Ja. En gång till. Jag vet inte, fick han en varning nu eller? Och då har han säkert förlorat matchen. Han skakade på huvudet. Som att antingen jag träffar inte alls mellan benen eller... Jag vet inte varför han skakar på huvudet. Ja, han besviker på sig själv om man hoppas. Ja, så kan det vara. Ja, det är det han gör. Nu börjar han bli besviken på Martin, tror jag. Är synd att Martin får en, eftersom han har förlorat några matcher, att han får en sån här liksom, vad man säger, tråkig tillknäppt match. Ja. Okej, 44 sista sekunderna.
Nej, svårt. Efter en mycket jämn match så går vi till poängdomarna som dömer olika. Domare nummer ett dömer matchen 30-27 till Lenogue. Domare nummer två dömer 29-28 Wojik. Och domare nummer tre dömer matchen 29-28 till vinnaren Jean-François Lenogue. Ja, det var rätt. Ja.